Nu är klockan 6. Det är dags för nyheter. God morgon. Sverige vaknar till en ny dag med ny statsminister. Moderaterna och Fredrik Reinfeldt slog alla rekord i gårdagens val. Ökade med 10,9% och landade på 26,1% av rösterna i riksdagsvalet. Av de övriga tre allianspartierna som nu kommer sitta i regeringen var det bara Centern som gick framåt. Och det blir nu andra största parti efter Moderaterna. Folkpartiet förlorade 5,8% jämfört med förra valet. Socialdemokraterna då, de backade 4,6% till 35,2. Miljöpartiet gick framåt något medan vänstern tappade 2,5% av väljarstödet. Sveriges nya statsminister heter Fredrik Reinfeldt. Mina vänner! Svenska folket har röstat fram en alliansregering. Reinfeldt har fört de nya Moderaterna till den första borgerliga valsegen på 15 år och partiets bästa val sedan 1920-talet. Men det var inte bara Moderaterna som gladde sig. Fördelen med att vara med i en allians är att alla kan fira när laget vinner, fast Lars Leijonborgs Folkpartiet tappade över 5 procentenheter. Jag är gladare idag än jag var för 4 år sedan när vi gick framåt, därför att det betyder ingenting i politiken. Det här kan betyda mycket i politiken. Också Kristdemokraterna gick tillbaka, men Göran Hägglund och hans partikamrater var glada ändå. Vi har gjort en bra valrörelse. Vi har gjort en stark valrörelse som jag tror lägger grunden för framgångar längre fram. Och vi har gjort ett valresultat som är mycket högre än vad många människor föreställer sig för bara några veckor sedan. Så att vi har alla anledning att vara stolta. Det fjärde allianspartiet, Centern, var förutom Moderaterna det riksdagsparti som ökade mest. Mådeffekten har slagit till, ser ut som. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Det är nog inte bara Måd, utan det är hela Centerpartiet som har jobbat för den här valframgången. Och när alliansens seger väl stod klar ville festen aldrig sluta. Jubel hos Moderaterna, men Socialdemokraterna gjorde ett av sina sämsta val någonsin. Men det är 12 års regeringstid över och partiledaren Göran Persson avgår. Det jämna läget gjorde att hoppet levde länge på Socialdemokraternas valvaka. Men vid 23-tiden erkände sig Göran Persson besegrad och sa samtidigt att han avgår som partiledare vid en extra kongress i mars. Vi har förlorat valet. Men vi är inget slaget parti. Nu siktar vi på att komma tillbaka. Men den comebacken i regeringsställning, partivänner, den comebacken kommer jag icke att leda. Tack för förtroendet under dessa fantastiska år. Men det är rätt att en ung ny generation socialdemokrater ska ta sig an att utmana den samlade borgerligheten. Vem bör efterträda honom? Det vet jag inte ännu. Det får vi väl diskutera. Du själv är intresserad av posten? Jag ser gärna att vi får en kvinnlig partiledare i Socialdemokraterna. Men själv är jag LO-ordförande och tänker att stanna som LO-ordförande så länge medlemmarna vill ha mig på den posten. Inte heller samarbetspartierna hade mycket att jubla över, även om Miljöpartiet fick en liten uppgång. Vi har gjort ett bra val. Jag tror att vi hade kunnat göra ett ännu bättre val, men om vi hade varit tydligare från våran sida sammanhållet. Inget av småpartierna ser ut att komma in i riksdagen. Varken Junilistan, Feministiskt initiativ eller Sverigedemokraterna verkar i nuläget klara 4%-spärren. Men Sverigedemokraterna går starkt framåt i stora delar av Skåne och Blekinge. Och i Malmö blir Sverigedemokraterna kommunens tredje största parti. Nu har vi med oss Lena Smedsås, vår politiska kommentator. Välkommen hit. Det blev ju oerhört spännande igår, men det var först efter ett litet tag.
Ja, alltså de första prognoserna som kom, eller de här valdagsundersökningarna, visade ju på en ganska tydlig alliansseger. Och det jublades mest på allianspartiernas vakor. Men sen allt eftersom kvällen led så blev det ju allt mer jämnt. Och de prognoser som kom sen så talade ju till och med flera stycken om att det skulle bli så att man inte skulle kunna avgöra valet förrän på onsdag, att det skulle bli så jämnt. Så att det var väl just, precis som vi hörde här, Socialdemokraterna var hoppfulla ända framåt nästan till klockan 11 på kvällen. Men sen så stod det ju rätt klart att det ändå blev en relativt knapp men ändå klar seger för alliansen. Mm. Vad tror du att det var som avgjorde valet då? Det finns naturligtvis flera orsaker, men jag tror att huvudorsaken var jobben. Alltså det här valet har avgjorts av sakfrågor. Då har jobben varit den fråga som har stått högst på väljarnas dagordning. Och trots att det är egentligen en socialdemokratisk paradfråga, de har alltid haft störst förtroende när det gäller sysselsättningen, så har de förlorat på att de först talade om, Göran Persson redan på 1 maj talade om att det här inte är en stor fråga för jobben kommer i alla fall. Och sen i sitt valmanifest inte hade särskilt mycket tal om jobben där heller. Jag tror att människor har inte känt sig igen sig i den här bilden av att det håller på att lösa sig med arbetslösheten. Och det tror jag, man har också sett att ganska många väljare har gått från Socialdemokraterna direkt till Moderaterna, och det tycker jag också är ett tydligt tecken på just den saken. Mm. Och Perssons kommentar igår var att han önskar att de hade haft en vecka till. Men sen när beskedet kom då, när det stod klart att de skulle förlora, då gick Persson ut och deklarerade samtidigt att han slutar i mars. Blev du överraskad? Ja, att han sa det direkt nu blev jag kanske lite överraskad över att han gjorde direkt på valvakan. Det är väldigt osocialdemokratiskt. Aldrig har en partiledare i det partiet gjort så tidigare. Däremot att han skulle göra det rätt så snabbt efter en valförlust var ju inte överraskande. Mm. Vi hör det här småpartierna. Som det ser ut nu så verkar ingen av dem komma in i riksdagen. Det är inte fullkomligt klart. Nej, men det verkar ganska klart alltså. Ja. Har du någon kommentar till att det blev så? Alltså det som jag tycker man ska kommentera där, det är ju framförallt när det gäller småpartierna, så är det Sverigedemokraternas väldigt stora framgångar i kommunerna i Syd- och Mellansverige. Alltså de fick totalt 175 mandat i olika kommunfullmäktige, framförallt i Skåne och Blekinge, även på en del andra håll. Och i tre landsting blir de representerade. Det är en väldigt stor framgång för Sverigedemokraterna som kommer betyda mycket för deras fortsatta uppbyggnad av partiet. Mm. Tack så mycket Lena för att du kom hit. Och vi kan konstatera nu att Stockholms stad väljer trängselskatter. När alla distrikt så hade räknat så hade 51,5% sagt ja emot 45,8% nej-sägare. Men det var inte lika jämnt i de 14 andra kommuner i Stockholms län som röstade igår. Där ser det ut att bli ungefär 60% nej mot 40% ja. Den nya regeringen, den har tidigare sagt att man ska ta hänsyn till alla röster. Så det återstår alltså ännu att se om det verkligen blir biltullar i Stockholm eller inte. Och mer om valet och också längre intervjuer med politikerna, de kan ni hitta på vår hemsida tv4.se. Gå gärna in där.